Hallå! Hallå! Ja, det var ju en hel dag sedan jag såg det senaste något. Nej, torsdags var det väl. Tror jag. Ja. Tiden går så fort och bara trevligt. Men... Hellstream har det inte varit något mer för mig innan. Den här helgen. Men nu drar vi igång ett ordentligt lir, kan vi säga. Tjena Stefan! Ja, jag sa ju efter senaste Metal Gear 2-streamen att Solid kommer nog dröja lite grann, men att min intention är att köra det. Men så var det liksom bara att jag varit iväg hela helgen och inte spelat något och sådär, och jag är lite sugen. Så jag skickade in en förfrågan till våra Patreons på vår Discord. Om jag skulle spela det här, eller Mirror's Edge, eller bubblaren Wizards and Warriors till NES. Wizards and Warriors fick 0 betyg. Eller så 0 eller så. Men det här edgeade ut Mirror's Edge nätt och jätt. Mirror's Edge kommer också. Ska se introt nu, jag tänkt. Turn over the remains of Big Boss. And they say that if their demands are not met within 24 hours, they'll launch a nuclear weapon. Foxhound är tillbaks. Man jobbade ju för Foxhound innan. Du, jag vet inte. Kan det komma tvillingar ur ägg generellt? Finns det kycklingtvillingar som kommer från samma ägg? Funkar det så? You will have 2 mission objectives. First, you're to rescue DARPA Chief Donald Anderson and the President of Armstech, Kenneth Baker. Both are being held as hostages. Secondly, you're to investigate whether or not the terrorists have the ability to make a nuclear strike and stop them if they do. What's the insertion method? We'll approach the disposal facility by sub. And then? We'll launch a one-man SDV. Ja, givetvis kör jag emulator. Det här är ju GameCube-versionen också, inte PlayStation 1-versionen, riktigt. GameCube-versionen är mycket mer... vad ska man säga? Den är lättare att skala upp än PlayStation. Bättre grundmaterial. Det här bygger ju på Metal Gear Solid 2-motorn dessutom. Dispose of it. From there on, you'll have to swim. High-tech Special Forces Unit Foxhound. Japp, enbart GameCube. Nintendo sponsrat. I was the commander of. So they're still around. Så det lär ju aldrig komma till någonting annat. There are 6 members of Foxhound involved in this terrorist activity. Psycho Mantis with his powerful psychic abilities. Sniper Wolf, the beautiful and deadly sharpshooter. Decoy Octopus, master of disguise. Vulcan Raven, giant and shaman. And Revolver Ocelot, specialist in interrogation and a formidable gunfighter. And finally, in charge of them, Foxhound squad leader, Liquid Snake. Det borde fylla snart 20, ja. Eller... ...2000 va? Så 2020. När kom Xbox 1? När kom PS2? Har inte PS2 fyllt 20 år i år? The nuclear weapons disposal facility covers the whole island. I'll instruct you by codec after you reach your target. Anyone going with me? As always, this is a one-man... PS2 kommer väl 99 om vi pratar Japan? OSP. Yes. This is a top secret black op. Don't expect any Tjena, official Erik. support. OSP alltså. On-site procurement. Fräsig skärm. The Twin Snakes är ju bara den här versionen som heter. Varför vill det inte så? Är det vitt på skärmen? Så. Tjena Roleshi. Mars 2000. Okej. Ja, vi är helt för med 99. Jag tror att det är en dubbeläggad grej. Double helix definitivt.
Det här är ju typ helixar som snurrar runt här. För att det är DNA-manipulation. Och så Twin Snakes för att de är 2 ormar. Liquid och Solid. Det finns mycket där. Radar type. Nej, type 2, normal. Klart vi ska ha blod. Ja. Vi ska inte ha inverted. Sure. Kör. Normal. Type 2. Game start. Men jag är lite fundersam på vad en Solidus-orm är för någonting. Vad är det för form? Tjena, Cass. Är det Solid US? Är det den kopplingen har jag inte gjort alls innan. Jag har alltid funderat på vad Solidus Snake skulle vara. Makes sense. Men alltså makes sense, han är ju USAs president. I'm going to swap down a couple of bothersome flies. Det känns som en Kojima-förklaring på Solidus. Ja. Förut är det skönt att höra David Hayter tillbaka här nu. Saknade jag hans röst som kodekarna i Metal Gear 2. This is Snake. Colonel, can you hear me? Loud and clear. What's the situation, Snake? Looks like the elevator in the back is the only way up. Just as I expected. You'll have to take the elevator to the surface, but make sure nobody sees you. If you need to, contact me by codec. The frequency is 140.85. When you want to use the codec, push the pause button and then the A button. When we need to contact you, the codec will beep. When you hear that noise, press the pause button and then the A button to receive the call. The codec's receiver stimulates the small bones of your ear. Okay. No one but you will be able to hear it. Got it. Okay, I'm ready to go. Det är ju nästan som en riktig säl, fast en riktig säl kan inte vara i luften. Om sälar kunde flyga så skulle det varit seals. Rediga seals. Vi ser vi kan bekanta oss med lite kontroller här också. Jo, säl. Snake, don't forget this is a covert operation. There are a lot of bad guys and only one of you. If you're spotted, you'll be surrounded before you know it. Nej, sal. En sil är inte en säl, eller förlåt, en säl är inte en sil, utan det är en sal, för den är inte air. Det är sea and land. Okej, nu har vi knäckt det. Frustsäl. Hörde någon mig nu? Gick jag i vattenpölen? Okej, jag tror det var sea, air. Jag tänkte att and var A1.
I så fall blir det sal. Är det första person i original Metal Gear där? Tjena boy. Vi pratar sälar här. Is there somebody there? Aj, What's oops. going on? Who is that? Okej, det var det fel här. I need help. Ah! Fuck. Jag kryper ut här. Det är ingen som ser mig. Aj, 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 aj. Men du, kan inte du... Hallå? Ha ihjäl mig istället. Bättre kan du. Skjut mig då! Det gör vi om. Vad tror vi? Står A1 i sil för and... Vänta, nu måste jag se här. Ja, vänta nu läser jag om här. Sil med E1 måste vara SE. Ja. Det är jag som inte kan tänka och spela samtidigt. Snake, Typ dum i you'll have huvudet. to crawl. You have to crawl. I can crawl. Väldigt snabb är jag. Ja, men nu händer det ju igen. Du, chilla. Känner inte riktigt att jag har så mycket överblick över saker och ting. Så, om ni tar ihjäl mig igen då, ska vi göra ett nytt försök. Ni är ju sämst. Vad går det därifrån för? Nej, förkortningen är nog precis vad du vill att det ska vara. Snake, answer me! Snake! Snake! Vi gör om nu. Jävlar vad bra alla hör förresten. Nej då, jag ska bara lära mig kontrollerna, så blir det bra. Spelet i sig är väl så 10 timmar, så att lagom lång kommer det bli. Vi lägger det där. Kan man... Ja, man kan lyfta upp folk i det här. Det kan man inte äta. Jag lägger det in i hörnet här. Så. Med råttorna. Bästa GameCube-spelen? Jag vet inte. Jag är inte... Jag vet Metroid Prime, givet. Skulle jag säga. I övrigt har han så jäkla bra koll på dem. Is there somebody there? Ja, det är jag. Oj, jävlar! Enemy sight. Sluta! Varför voltar jag så förbannat? Kanske för att jag trycker på fel knapp. Okej, du svimmar där. Samma här faktiskt. Kompis importerade Metal Gear Solid. Tjena Braver.
Vi spelade för tidigt. Om man säger. Vi chillar in här. Känns som att gå finns bara två lägen. Ett där man typ smyggår och ett där man lubbar järnet. Och det är väldigt finkänsligt vilket det blir. Kan man ändra lite grann settings i emulatorn, men oh well. Det gjorde man i original Metal Gear. Fanns det olika snabbt man kunde springa där? Jag har spelat så mycket Time Crisis på arkad så jag har spelat lite på PS1-versionen, men det är inte arkadet. Jag har haft världsrekordet i Time Crisis till arkad back in the days. Men jag fick det aldrig Twin Galaxies verifierat för de krävde en man på plats. Det räckte inte med att jag skickade en kort. Men nu pratar vi typ år 2000 och 2001 där omkring. It's Snake. I'm in front of the disposal facility. Excellent, Snake. Age hasn't slowed you down one bit. Hur gammal ska man vara här egentligen? I'm nice and dry. Hur långt har det gått mellan Metal Gear 2 och det här? It's designed to prevent hypothermia. This is Alaska, you know. Take it easy. I'm grateful. If it weren't for your suit and your shot, I would have turned into a popsicle out there. An anti-freezing peptide, Snake. All of the genome soldiers in this exercise are using it. I see. I'm relieved to hear that. Already tested, huh? Är du bara nästan stolt över det? By the way, how's the Hey, diversion Robin. operation going? 2 F-16s just took off from Galena and are headed your way. The terrorist radar should have already picked them up. Åh, RE4 ja. Just det. Tänkte inte på att det är ju faktiskt ett sånt spel. Colonel, what's a Russian Jajamän. gunship doing here? I have no idea, but it looks like our little diversion got their attention. Sex år, tack. Now's your best chance to slip in unnoticed. Eternal Darkness ligger på streamlistan över skräckspel. Ja, jag har lite blandad erfarenhet av det. Jag gillar det inte när jag spelade då. You've got to hurry. Wow, he must be crazy to fly hind in this kind of weather. Who's that? Oh, sorry. I haven't introduced you two yet. This is Mei Ling. She was assigned to us as our visual and data processing specialist. She designed your codec, as well as your Soliton radar system. Contact her if you have any questions about either of them. Nice to meet you, Snake. It's an honor to speak to a living legend like yourself. What's wrong? Nothing. Om jag såg att Scooter har spelat. Jag vet att Scooter spelade därför inte nu i somras utan förra sommaren. Nu i somras var jag där och spelar de inte. Men det verkar som de kommer nästa år. Och i Stockholm så får de ju Blümchen också, men inte i Göteborg. Det är lite girig på. What's this? I'm being hit on by the famous Solid Snake? But I'm surprised. I didn't think you'd be so frank. Looks like we both have a lot to learn about each other. It does, doesn't it? Well, let's get to know each other better. But first, let me explain about your Soliton radar system. The bright dot in the middle is you, Snake. Ja, jag har hört om det där, men var det verkligen därför som Silicon Knights gick under? Be careful, Snake. The genome soldiers have highly developed senses of hearing and vision due to their gene therapy. Make sure you don't let them see you. Är inte de uppköpta istället? First,
I want you to infiltrate the disposal site and look for the DARPA chief. The DARPA chief was injected with the same GPS transmitting nanomachines as you. He should appear on your radar as a green dot. Get whatever information you can from him about the terrorists. If he's alive, that is. Snake, your radar isn't affected by the weather, but if you're discovered by an enemy, you won't be able to use it. Yes, it gets jammed easily, I'm afraid. Yes, it's all made from currently existing technology. You won't be able to use it in an area with strong harmonic resonance, so be careful. We'll be monitoring your movements by radar, so contact us by codec anytime you want. Got it. I'll call if I'm feeling lonely. Seriously, Snake. We're here to back you up, so call if you need some information or advice. I'm also in charge of your mission data. Contact me if you want me to save your current status. My frequency is 140.96. It's a dedicated frequency for saving data. Don't forget it. Remember, except for your binoculars, you need to arm yourself with whatever weapons you can find. I remember. First I'm strip searched by Dr. Naomi here, and then all my weapons are taken away. Imagine yourself put in that position. Well, if you make it back in one piece, maybe I'll let you do a strip search on me. Ja, det ser man. I'll hold you to that, doctor. Jag tror inte det gick så bra för dem under Too Human-tiden heller. Smuggle out my smokes. How did you do that? In my stomach. Thanks to the shot you gave me that suppressed my stomach acids. Cigarettes? How are those going to help you? You never know. Det tar ju dock inte bort att det är säkert så att någon av dem åkte fast för pedofili. Det har jag också hört, men att jag tror inte det var därför som studion gick under. What about the air duct near the door? One sentry on the left and one on the right. They're armed with 5.56ers and pineapples. There should also be a duct on the second floor. I can't see it from here. I'll let you decide the best COA. I'm counting on you, Snake. Tack, Cass. Jag har spelat det här spelet ungefär 1 miljard gånger förut, så att jag vet hur cigaretter funkar i det här spelet. Och i alla Metal Gear. Cigaretter har ju funnits med ända sedan dag 1. Allra första Metal Gear hade också cigg. Så det är ingen Jo, det är det. Det där är väl söka ljus. Oops. Jag tror man åker dit för att söka ljusen alltså. Oops, oops. Nej. Fel knapp. I'm under enemy fire. Secure the perimeter. No! Jag försökte komma på vilken straffknapp man ströt på. Jaha, man måste stå still. Okej, om man rör sig så kastar man. Om man står still så stryper man. Och själv. Nej då. Har lite dålig översikt känner jag. Vi säger att du har ihjäl mig då. Så gör man. Man står still och kör. Relish PS3-versionen innehåller inte detta. Det gör är väl att det innehåller en kod så du kan hämta hem
PS1-versionen på PlayStation Network. Tjena Ekel. Det är lurigt med stealthen alltså. Det var mycket, mycket bättre hörsel än vad jag minns. Jag tror att det kommer från Snake Plissken. Det är ju uttalat tydligt att inspirationen kommer därifrån. På väldigt mycket saker. Namnet är därifrån. Helt 100. I 2:an blir det ju än mer uppenbart att det är därifrån det kommer. Okej, de såg mig där också. På PlayStation var det mycket tydligare vad som var ljus och inte ljus. Okej, kan jag springa i den här vrin? Nej, det kan jag inte. Jag kan bara titta. Det här med strypningen är jag inte riktigt helt kompis med. Det löser sig. Det är någonting här. Inte direkt. Du vet att jag är där alltså. Har jag en hjälp då? Så sakar jag de här. Skulle behöva dra ner känsligheten på styrspaken så jag faktiskt kan smyga lite. Den där blir ju svår att ta då. Om ljuset är så känsliga. Okej. Stå still, så funkar det. Där borta är en kamera. Men vi skiter i den kameran och kör så här. Amen! Hörru! Vi drar in här. Jag undrar hur lätt det skulle vara att släppa det på PS4. Jag tror du behöver remakas rätt hårt. Nej, nu gör vi om istället. Det blir nog ett par dödsfall nu i början innan jag liksom fattar hur det ska funka. Bättre är nog en upp till var och en skulle jag säga. Det här bygger på Metal Gear Solid 2-motorn, så du kan göra väldigt mycket saker som du inte kunde göra i originalettan. Plus att det är liksom en högre upplösning och allt sånt här då. Men det innehåller väldigt speciella cutscenes som kommer komma sen. Så, vi lägger det där. Och så slänger vi runt det lite grann. Släpp någonting där.
GameCube var kraftfullare, ja. Kom också senare. Hur hoppar jag upp här? Kan jag hoppa upp? Det här området, ja. Det ska nog gå bra. Huh? What's that? Oj då! Vi kryper in här. It's the enemy. I need... Jag gillar att de har kvar de japanska namnen. Det ger en egen touch. Hallå Mess. Snake, this is McDonald Miller. Som vi It's hälsade been a på i long tvåan. time. Master, what are you doing here? I quit being a boot camp instructor, so I moved out here for some peace and quiet. I'm in retirement, just like you. Once in a while, I still help train the Alaskan Scouts. Passing on the skills to a new generation, huh? Campbell told me about the situation here. I thought I might be of some use. There's no one I'd rather have in a foxhole than you. Well, I know lots about survival in a harsh environment. I've lived in Alaska longer than you. So call me if you have any questions about the flora or fauna out here. My frequency is 141.80. Those mice are Alaskan field mice. Don't worry, they can't hurt you. Wild field mice don't have a thick layer of fat, but they can still survive the bitter winters here without hibernating. They dig tunnels under the snow, and that's where they stay warm. Survival specialists, huh? I should learn from them. But there's Solid a dark rat, side ska han bli. too. Sometimes the males will kill and eat offspring that are not their own. To ensure the survival of their own genes, right? Yeah, pretty brilliant program, huh? If there are mice, that means there must be an exit somewhere. Follow the mice. På European Extreme också. Shit. Inte den helt superbrutal, den svårighetsgraden. Får man 10 till 3000 kronor per år av att bo i Alaska? Det är ju inte mycket pengar man får. 10 spänn. 3000 kronor på ett år är inte heller så mycket. Däremot så jobbar väl de med skattelättnader och sånt. Så att de får folk som vill bo där uppe. Is there somebody there? Ah! What is that? Enemy sighted. What happened? Vad vill ni nu? Use the elevator to change floors. There should be a cargo elevator that you can take down somewhere around there. Try to find it. Okej. I need help. Attans! Fan vad de är bra på att hitta en idag. Hittoss, sådär. Okej. Ha ihjäl mig då. Så får jag göra om. Jag hade inte så mycket chans. Jag vaknade upp. Kom in i rummet av att han såg mig. Okej. Lite mer chill då. Så. It's the enemy. Bort med dig. Vill du någonting eller? Ja, det är väl jag ska ta hissen. Jäkla krångligt. Start och A ska man trycka. Ett lik på marken.
We have a man down. Increase to maximum security. Send a replacement guard for the area. Understood. Reinforcements are on the way to the first floor of the tagging. Så där kompisbeskrivningen kan vi säga. Jäkla meck. Skjut ner mig då. Snake, are you okay? Snake! Snake! Det är lite yxigt och lite stökigt just nu, det här. Det kommer nog ge sig snart. Som det här. Jag ser liksom ingenting och jag kan inte springa för fort. För springer jag för fort så hör de mig. Jag tar liket och lägger det här. Så. Nej. Jag vill inte fälla. Så. Hitta en ration, tack. Det hjälper att ruska om dem lite grann. Här ska vi se. Här har vi... Hallå? Här kommer jag inte in heller. Ja, för fan. Det kommer fixa sig. Det är bara lite intrimningsperiod just nu. Innan jag hittar hur jag ska spela det här. Oops. Aj, vad hittar ni? Ah. Du rundade med din jävel. Jag har inte så mycket chans när jag blir upptäckt. Så är det ju. Inte alls mycket chans. Snake! Jag minns det som att jag spelade mycket mer aggressivt när jag spelade det på PS1 senast. Jag har spelat den här versionen för jättelänge sedan. Oh. Ja, herregud. Vet du vad jag är? Det är så härligt att man inte ser någonting dit man ska. Liksom här, bara, ja, vart springer jag? Skjut ner mig. Tänk att springa omkring så här och man ser ungefär 30 centimeter framför sig. Så är det ungefär att spela det här just nu. Oj. Släppa något. Ja. Bandage. Ja, det är väl bara att du vill snacka skit. Yep. Use the elevator to change floors. Got it.
Snälla. Stryp. Så. Inte kompis med stryp/kast-knappen. Kan vi se dig på radarn nu? Det kan vi. Mm. 1. Keycard 1 behöver vi där. Vadå nej, Raffner? Det är väl vad han tycker. Fast han pratar ju fortfarande om sin egen upplevelse, inte om din eller min. Nej, jag har inte bra koll. Amen! Sketkamera! Vi tar det då. Släpp, släpp! Men inte ner! Släpp! Jag har fortfarande inte fått någon form av keycard eller någonting sånt. Öppna här. Nej. Det ringde ju precis. Jag ska inte ha något jultema. Jag vägrar. Use the elevator to move from floor to floor. To call the elevator, press the button on the nearby control panel by pressing the action button. The elevator should show up in no time. Det var knappt. Okej. Kom här, vad jobbig. In i isen! Snake, what happened? Nej, jag ogillar djur. Jag lämnar landet. Okej, nu har jag lite bättre koll på hur saker funkar. Japp, jul är stress och ångest. De måste jävla måsten man ska göra. Det är bara en massa måsten. Man ska träffa folk hit och dit och man ska göra massa sånt. Inget jag vill göra. Som tur är tjejen likadan. Ska vi judokasta? Nej, man kan göra det lite grann till vad man vill såklart. Och jag väljer att göra julen till att jag inte vill fira den överhuvudtaget. Åker ifrån stan istället. Tjejens barn får julfirande med oss såklart på vårat sätt. Jag är inte hemma i jul. Som sagt, jag drar från landet. Jag är inget fan av julen.
ska ha stenkoll på de här kamerorna. Ja, när blir man styrfarsa? Så trött jag blir. Ja. Something over there. Ska till Israel över jul. Ja, som sagt, barnen kommer få sitt julfirande. Det betyder inte att jag tänker fira jul för det. Dessa jävla grejer. Snake, answer me! Snake! Fast Israel har väl inget med jul att göra? Snake! Ja, när man flyttar ihop så skulle jag nog säga att man blir styvfarsa. På riktigt. Israel är lite mer än landet där Jesus föddes. Kan jag säga att det är precis, det är jultomtens land. Oh. Ja, det är väl en sån här pagan högtid, ursprungligen med jultomten. De har väldigt mycket som är bra i Israel. Väldigt mycket teknik och sånt som kommer därifrån. Tack vare förband 8600 till exempel. Ja, jag orkar inte dra hela den storyn. De har väldigt mycket högteknologiskt där. Mycket av musiken jag lyssnar på kommer från också från Israel. Aj! Oh. Gud vad trött jag blir på det här. Ja, det gör vi. Tillåter inte Israels grannar att de firar jul? En vecka i Israel. Jag fattar inte varför inte Israels grannar skulle tillåta dem fira jul. Israel har nog med interna konflikter. Med hur man ska fira. Men vi ska vara i Betlehem över... Men va? Plan alltså, kontrollen. Det är inget viktigt jag har hittat här uppe. Ja, alltså den kristna befolkningen är ju rätt stor, så att det är klart att det finns... Men, kan jag... Klart det finns folk som firar jul där. Look at the radar! It's picking up the DARPA chief. He's the green dot. Hurry and rescue him! Förut var det intressant att de hade injicerat med GPS emitting nanodes.
Det är inte så GPS funkar. Snake, if you want to go up or down a ladder, just press the action button by the ladder. Approach the ladder and press the action button to climb it. Jag slipper definitivt ruschen. Det blir äventyr istället. Det är mycket roligare. Kind of damn cold. I hate Alaska. Tycker du ska åka hem. Boy, oh boy. That woman is built all right. Det här minns jag inte ifrån originalet. Titta. En datamaskin. Ja, visst är det man ser. Och så ser man ju henne också. Här uppifrån. Jag minns inte vem av dem man ser först dock. Hanukkah är väl den judiska högtiden. Not him. A woman, not him. Visst finns det massa stuff med henne också. Att man kan, om man tittar på henne ett par gånger så kommer hon byta sätt att träna på. Och till slut så är hon väl bara i underkläderna. Det finns någon grej med det där. Typiskt Kojima. Har du spelat den då? Who's that? I'm here to save you. Riktigt bra single player. You're the Darwin chief, Donald Anderson, right? You're here to save me, huh? What's your outfit? Jo, jag har I'm the pawn they vissa sent kläder here på to mig save med your har varit och worthless dykt, förstår du. Really? It's true. You don't look like one of them. In that case, hurry up and get me out of here. Jobba på det. Slow down. Don't worry. First, I want some information about the terrorists. The terrorists? Do they really have the ability to launch a nuke? What are you talking about? The terrorists are threatening the White House. They say if they don't accede to their demands, they'll launch a nuclear weapon. Sweet Jesus. Is it possible? It's possible. They could launch a För nuke. de har tagit koderna av honom, va? De har stulit nukes och sen så har de tagit koderna för honom, tror jag. Är det inte något sånt? They shouldn't have access to a missile.
That's the official story. Got it? We were conducting exercises with a new type of experimental weapon. A truly historical weapon. What? A weapon with the ability to launch a nuclear attack from any place on the face of the Earth. A nuclear-equipped walking battle tank. Metal Gear. It can't be. You knew? Varför Petrovic dog? Metal Gear is one of the most secret black projects. How did you know that? We've had a couple of run-ins in the past. So that's the reason you were here at this disposal site? Why else would I come to a godforsaken place like this? I had heard that the Metal Gear project was scrapped. On the contrary, it's grown into a huge joint project between Armstech and ourselves. We were going to use this exercise as raw data, and then proceed to mass production. Inga spel för mig i alla fall, på Black Friday. If it hadn't been for the revolution. Revolution? Det är nästan ett spel. En slow cooker är nästan ett spel. Rex has fallen into the hands of terrorists. Rex? Metal Gear Rex. The code name for the new Metal Gear prototype. They're probably already finished arming the warhead they plan to use with Rex. These guys are pros. They're all experienced in handling and equipping nuclear weapons. Hey! Shut up in there, will ya? Come at me, bro. Där uppe är han inte heller i originalet, va? But I thought that all nuclear warheads were equipped with safety measures. Some kind of detonation code that you have to input. Oh, you mean PAL. Yes, of course. There is a PAL. It's set up so that you need to input 2 different passwords in order to launch the device. There are 2 passwords? Yes. Baker knows one, and I know one. Baker, the president of Armstech? That's right. Each of us needs to input our password, or there can be no launch. But... they found out my password. You talked? Psycho Mantis can read people's minds. You can't resist. Japp. Psycho Mantis? Emulerar. Det är en aning uppskalat. He has psychic powers. This is bad. It's just a matter of time before they get Baker's too. If they find out Baker's password... Yes. They'll be able to launch a nuke anytime. But there is a way to stop the launch. What? The card keys. Card keys? They were designed by Armstech, the system developers, as an emergency override. Even without the passwords, you can just insert the card keys and engage the safety lock. And if I do that... Yes, you can stop the launch. That card key. So where are the card keys? Baker should have them. Listen, you need 3 card keys. Jag kan byta kontrollport i emulatorn. Jag kollar upp det före jag satte igång det här. Okay, 3 card keys. Do you know where they might be keeping Baker? Somewhere in the 2nd floor basement. 2nd floor basement? I heard the guards say they moved him into an area that has a lot of electronic jamming. Any other clues? Yes. They cemented over the entrances, but didn't have enough time to paint them. Why don't you look for the areas where the walls are a different color? Here, take this. It's my ID card. It'll open any level 1 security door. It's called a PAN card.
It works together with your body's own electrical field. Personal area network, huh? It transmits data using the salts in your body as a transmission medium. As you approach the door's security devices, they'll read the data stored in the card. And the doors will open automatically. Gotcha. Okay, I'm gonna get you out of here. Wait a minute. What is it? You haven't heard any other way to disarm the PAL, have you? From your bosses or anyone? No. Are you sure you haven't heard anything? I just said no. So, does the White House plan to give in to the terrorists' demands? That's their problem. It has nothing to do with my orders. But what about the Pentagon? Pentagon? What is it? Huh? What's that? Hey, what happened? Jag minns nog inte fullt ut vad det egentligen är som händer här. Det finns ju en decoy octopus. Som är typ en Foxhound-medlem som man aldrig riktigt ser. För han är väl... Undrar om inte det är han. Så presidenten har egentligen varit död länge. Varför är Decoy Octopus? Varför tar han självmord här? Eller är det bara Fox Dia precis? Eller... Vi ska lura ut här. Naomi, the chief, what happened? I don't know. It looked like a heart attack, but... A heart attack? No! Colonel, are you hiding something from me? Absolutely not, Snake. You've got to understand. This counter-terrorist op is security level red. You'll need the highest security clearance to learn the real story. You want me to believe that you're in charge of this op, but you don't have complete access to the file? I told you. The Secretary of Defense is in operational control. I'm just here as your support. Snake, we don't have time to debate. Get out of there and find President Baker. Tjong. President Baker as the president för Arms Tech. Don't move! So you killed the chief, you bastard! Liquid? No, you're not. Don't move! Is this the first time you ever pointed a gun at a person? Your hands are shaking. Can you shoot me, rookie? Careful. I'm no rookie. Liar. Your eyes wander. There's no confidence in them. The eyes of a rookie. You've never shot a person, have you? You talk too much. You haven't even taken the safety off, rookie. I told you I'm no rookie! You're not one of them, are you? Open that door.
You got a card, don't you? Förklaringen varför han ligger så där skulle jag vilja veta. Looks like to be a little delayed. What are you doing? Don't think. Shoot. Tranquilizer. Okej, hur skjuter jag då? Okej, samma knapp. Ja, va. Vad gör hon då? Hon bara står där. Får hon slut på skott eller? Alltså. Jag kan inte gå ut där. Nu gör vi om. Ja just det, hon vågar inte nu. Skott. Aj! Somna då, vad fan. Så. What are you waiting for? Shoot. Så bara att toucha en knapp för att unequippa verkar inte funka. Ligger porrtidningar på toaletten. Hon får sköta det här med Tobbe. Aj. Är det inte meningen att jag ska ha ett vapen i det här laget? Nej, det gick inte upp mig här. Hej Svante! Finns det något under din säng? Granat. Den här röd. Kunde du göra sånt förut? Ja, de här fick den här rationen. Det där gick ju så där, kan vi tycka. Thanks for the help. Wait! Här var Snake. Who are you?
You fool! You've killed him! I'm sorry, sir. His mental shielding was very strong. I could not dive into his mind. Now we'll never get that detonation code. Boss, I have a good idea. Det där är nog riktiga Darpa, ja. Riktiga Derp-chefen. Tycker det är bättre eller sämre än original Metal Gear, sant det? Just like that. Ja, alltså originalet till PlayStation 1. Det här är en remake. Is it from the Vilket tycker du är bäst? No, Snake. The nanomachines are functioning properly. So what was it? It must have been psychometric interference coming from Psycho Mantis, Foxhound's psychic. Think of it as a mental feedback loop. So, that was Mantis. Så, vi lägger oss och vilar lite. Vila. Så, nu vilat nog. Undrar om min ration försvann. Press A. Tomma magasin. Som jag kan kasta omkring. Varför skulle jag vilja kasta omkring sånt? Så kunde man inte göra i ettan egentligen, va? Innan. Det var 6 där. Ta och åka upp till marknivån igen och kolla ettan-rummen. Skott. Det är inga här, va? Du ser mig inte här, va? Titta! Box 1. Den kan man åka lastbil med. Helt ärligt så vet jag inte riktigt. Jag kan pika ut. Ja, titta, det går.
Den här, du vet, tappa på knappen för att unequippa funkar inte. Det är lite störigt. Det här är Twin Snakes-versionen. Originalet till PlayStation är ganska annorlunda på sina håll, skulle jag säga. Okej, vad är det för kort då? 2. Kan man hoppa över här då? Nu när man kan det. Så där kunde man inte heller göra i originalet. Det var ju någon där inne. Undrar om vi kan... Så här. Ah! Kom hit. Headshot. Det här är ju klumpigt. Jag kan inte... Samma knapp som jag... Så kom suppressor. Bra, I guess. Samma knapp man skjuter på är också den man plockar upp folk på. Och då måste jag unequippa och då måste jag gå in i menyn. Sjukt störigt. Can I attach a suppressor? Men gör det då. Är den här kanske? Där. Så. Job's done. Vi åker ner en våning till då. Nej. Nej! Ja, det är det jag försöker med. Jag har verkligen försökt att bara nudda den. Okej. Jag lyckades. Sjukt känslig. Okej, ibland går det. Okej, jag har hittat den. Det var exakt hur mycket man skulle trycka på den här knappen. Inte dubbelklicka. Jäkligt känsligt. Tjena Softwalk. Hur är läget? Visst är det så att jag måste inte ha keycard 1 på? Fällor. Nej. Det är ju en helvetes förbättring ifrån original Metal Gear 1 och 2. Men vad är det för några som har sina ombytesskåp här? Men jag har ju... Besvärligt. Så har de fyllt sina ombytenskåp med sprängdeg. Verkar dumt. Så kom. Granatrum. Och så skulle jag leta efter en vägg som ser annorlunda ut. Precis.
Gymmet är helt fullt med sprängdeg. Ja, här låter det definitivt annorlunda. Ska vi se om jag kan equippa den på något sätt. Pang. Hur hade de egentligen tänkt att man ska komma in i det här rummet? Okej, så ser de ut. Skulle jag spela Beware? Heter spelet bara Beware? Det är inget jag känner igen. När är så här det? Där borta. Titta. Hopp. Det är lite lurigt för att jag spelar GameCube-kontrollen och PlayStation-kontrollen är lite annorlunda utformade. Så olika knappar är olika saker. Så att jag trycker på den knappen som brukar vara slå. Det är inte slå. Här. Möter man inte han här. Revolver Ocelot. Ja, vi får spränga lite till där. Jag får nog gå till gymmet sen och hämta lite mer sprängdeg. Två stycken. Här. Pang pang. Jag har pappret framför mig. Jag brukar skriva ner sånt. Där står Beware. Heter det bara Beware? Och om är det ett skräckspel så är det, blir inte det förrän till hösten igen. Jag brukar köra till ett race med skräckspel. You're the Arms Tech president, Kenneth Baker, right? Don't worry, I'm here to save you. No! Don't touch it! Det kan mycket väl vara så att jag skrev in det på min skräckspelslista på kommande stream. C4! C4! Jag säger att så gör inte Snake i originalet. Right. Touch that wire and the C4 will blow up along with the old man. So you're the one that the boss keeps talking about. And you? Special Operations Foxhound. Revolver. Den gamla räven, ja. Jag gillar han i trean. Ocelot. I've been waiting for you, Solid Snake. Now we'll see if the man can live up to the legend. Håller med.
This is the greatest handgun ever made. The Colt Single Action Army. 6 bullets. More than enough to kill anything that moves. Now I'll show you why they call me Revolver. Draw! Hiding won't help you. A gun's power isn't in its muzzle velocity or its caliber. To the face. All right, I'm alive again. Let's go. Okej, det var ganska lätt när man kunde sikta i första persons vy. You're pretty good. Just what I'd expect from the man with the same code as the boss. It's been a long time since I had such a good fight, but I'm just getting warmed up. Man tycker att de borde tweakat den här fighten lite. What? My hand! Tjena Meatbox. Det här blir ändå coolare nu när man vet vem det där är. Can't you even die right? You were lucky. We'll meet again. Är det så att den där armen som höggs av där... Nej, det är inte den armen, utan han stoppar in Liquid Snakes arm i sig, va? Nej, inte så farligt. Det är lite over the top. Det är lite Hongkong hoppar runt och voltar i luften Matrix-stuk. Men inte så farligt än. That exoskeleton. Det här är väl mycket mer än vad det var i originalet, va? Tycker inte jag känner igen det här alls. Jag tror det med, va?
Han var bara tvungen att slå på lite saker. Who the hell? Han blev pissed. Can you talk? Who are you? I'm not one of them. GameCube, yes. Det är det enda plattformen som den här versionen är släppt till. The DARPA chief told me he gave them his detonation. Jag kör emulerat nu, det är därför det ser så bra ut, men ja, GameCube. Oh, I get it. Jim sent you. You're from the Pentagon. Answer my question. What about your code? There's no time. I talked. What? Now the terrorists have both codes and can launch any time. It's not like I didn't fight. I managed to resist Psycho Mantis's mind probe. He couldn't read you? How'd you do it? Surgical implants in my brain. Surgical implants? Kinda like psychic insulation. Everyone who knows these top secret codes has it. Psychic Even the insulation, DARPA chief? Of course. But the DARPA chief said Mantis got his code by reading his mind. Are you sure you heard him right? Yeah. Anyway, how did they get your code? I never had any training on how to resist torture. It looks like he had some fun with you, all right. He's not human. I tell you, he loved every second of it. What happened to your arm? He broke it. Looks like you're more than even now. His was sliced off. You're a funny guy. So, the DARPA chief, is he okay? Dead. What? It can't be. No, that's not what you promised, Jim. Now you want to shut me up. Calm down. What's wrong with you? I just told you I was here to save you. I didn't kill the DARPA chief. He had a heart attack or something. A heart attack? Oh, don't be a fool. Anyway, the terrorists have both codes now. Oh, those boys are totally insane. They wouldn't hesitate to launch. I agree. But what do they really want? Who knows? Maybe they're like us in the arms industry. Always looking forward to the next good war. Well, I'm not gonna let these maniacs start a war today. Do you still have the card keys? Card keys? To override the detonation code. I heard you had them. No, not anymore. What? Who does then? Not the terrorists. No, that woman. Woman? Who? A soldier that was thrown in prison along with me. Prison? That female soldier. She said that she had just joined up as a new recruit. They threw her in prison because she refused to take part in the rebellion. A new recruit? Could that be the Colonel's niece? I gave her the key. Looks like she managed to break out of here, though. I hope she's okay. I'm sure she is. She's green, but as tough as they come. But how did you know she escaped? I was in contact with her by codec. Until I was tied up here, that is. Codec? Yes. She stole it from the guard. If she still has it, you should be able to contact her. I'm sure she has it. What frequency was she at? Oh, yeah. Let me tell you, it's... Huh? Oh, sorry. I forgot. Damn!
Oh, that's right. It should be on the back of the package. Han blev pissed off alltså. Svinlack Snake var det där. But tell me, if this doesn't work, is there some other way to prevent the missile launch? Kan någon ge mig den där kodeken förresten? You need to find Som finns on the back of the Emmerich, package. one of my employees. Who's that? The team leader of the Metal Gear Rex project. A genius at engineering, but a little bit of an oddball. If there's anyone who can figure out how to stop Metal Gear from launching, it's him. Hej Martina. What if he can't come up with anything? Well, you'll have to destroy it. Emmerich knows how to destroy Metal Gear. Where is this Emmerich? Well, he's probably being held somewhere in the nuclear warhead storage building. It's north from here. That's where he worked. Tack. I understand, but why Metal Gear? The nuclear age ended with the turn of the millennium. Oh, you're wrong. The nuclear threat hasn't disappeared. The threat is more real than ever before. The amount of spent nuclear fuel and plutonium is increasing even today. Listen, have you ever seen a warehouse full of nuclear material? No. Drums and drums of nuclear waste stacked this high, as far as you can see, because there's still no real way to use it or dispose of it. So they just close the lid and try to pretend like it'll go away? Essentially, yes. And they're not even doing a good job of storing it. Many of the drums are corroded, with nuclear waste seeping out of them. Unbelievable. Not only that, several pounds of MUF are reported every year. MUF? It stands for material unaccounted for. It proves that there's a large and well-organized black market in nuclear materials. Furthermore, since the end of the Cold War, Russian nuclear engineers in particular are out of work with nowhere to turn. In other words, there's plenty of available nuclear material and scientists for making a bomb. We live in an age where any small country can have a nuclear weapons program. What about the other superpowers? The Russians and Chinese still pursue a policy of deterrence. Do you see? Complete nuclear disarmament is an impossibility. To maintain our own policy of deterrence, we need a weapon of overwhelming power. You mean Metal Gear? Yes. You know our industry suffered quite a blow as a result of the cuts in military budgets due to this so-called peace. I remember hearing a lot about mergers and takeovers among the big weapons makers. Yes. And after my company lost their bid to produce the U.S. Air Force's next line of fighter jet, the Metal Gear system was our last ace in the hole. That's why we pushed to have Metal Gear developed as a black project. Black project? Secret projects paid for by the Pentagon's black budget. You can avoid a lot of red tape and get a great lead time on your weapons production. And no one can bother you. Not even that bunch on the Military Oversight Committee. Bribes. Just call it the military-industrial complex. Anyway, Metal Gear was going to be formally adopted after the results of this exercise were analyzed. I don't give a crap about you or your company. Yes, that's about what I'd expect from a grunt like you. Here. This is what you came for, right? What's that? An optical disc. It's all here. The main hard drive was destroyed by gunfire. This is the only remaining copy of the data. What kind of data? All the data collected from this exercise. Don't play dumb. I know you were sent to get this. I hid it from that sadistic maniac while he was torturing me. They don't know this disc exists. Make sure that you report this to Jim, to your boss. I'll give you my card, too. It'll open up all security level 2 doors.
Can you walk? No. You go on without me. They got my password. They don't want anything else from me. I have one more question. Who or what was that ninja thing? It looked like you knew something. That ninja? That was Foxhound's dark little secret. Dark little secret? An experimental genome soldier. Ja, det är Metal Gear Solid. You know him. Bra spel. Jag är inte helt kompis med styrningen. You should ask Dr. Naomi Hunter from Foxhound. She knows better than I. Naomi? You've got to stop them. If it goes public, my company and I are finished. What? Doesn't Metal Gear use currently existing technology? Metal Gear itself does, but... What did you do to me? No! No! It can't be! Those Pentagon bastards! So they actually went and did it! What are you talking about? They're just using you for... Det här är också Fox Die, eller? What the hell? Och hela grejen med att det är på baksidan av kartongen, det är ju en grej som Kojima körde redan i Metal Gear 2. Undrar om det var i Metal Gear 1 också. Nej, det var nog bara i 2. Now he's dead too. I have no idea. Don't lie to me. It looked like another heart attack, but... Some kind of poison? Well, there are lots of drugs that can cause a heart attack in large doses. For example, potassium chloride or digoxin. But we won't be able to tell without doing an autopsy. Damn. Snake, I want you and Meryl to work together. Can I trust her? More than you can trust me. Get in contact with her. Snake, there's a lot of electrical interference coming from there. It should be okay if you do burst transmission like us, but normal transmission is probably impossible. Try moving away from that area. Snake, get a hold of yourself. Naomi, what the hell was that ninja thing? A member of Foxhound? No. Are you sure? Yes. We have no one like that in our unit. Is that right? Snake, I'm counting on you. Så Snake var ju själv med i Foxhound på den tiden. Och Naomi har varit med sen dess. Meryl hade ju en Foxhound-tatuering på armen. Visst heter hon Meryl? Tjejen. Soldattjejen. Well. Japp, hon hade definitivt en Foxhound-tatuering på armen. Samma tatuering som man såg i alla loading screens på 2:an. Då ska vi se. Så. Ja, precis. Hon ser likadan ut och allting är likadant. Aha, hon har fejkat en för att det ska se ut som att hon är
Hon vill komma med. Hon vill infiltrera. Okej. I follow. 5, 1, 3, 2. Get famas first. Vad fan? Aj då! Nej! Ah! Så hon har koll på vem Snake är. Vid det här laget alltså. Nej. Okej, det här är besvärligt. Det gör vi om. Så var det luriga sensorer alltså i farmansrummet. Allt det här kommer nog ge sig snart. Alla de här frågorna jag har om allt det här. Men Fox Die behöver man inte vara liksom en genome soldier för att på något sätt genmodifierad för att påverkas av Fox Die. Eller minns jag fel där? Okej, det vill säga du behöver ha varit med på listan när de skapade viruset. I princip. Smidigt det där. Ja, men det låter bekant. Det är ruskigt länge sedan som jag grävde i Metal Gear lore så... Give me all the bullets. Ställ dig upp, Snake. Nu ska jag också komma ihåg att det är hit ner man ska springa. Ska vi testa? Fanns det någonting här? Det är hit man ska springa när man ska ha snipergeväret. Gud vad jag höll på att leta efter det när jag spelade PlayStation 1-versionen första gången. Förresten, vem var det som frågade om jag hade något spel som hade typ förändrat min spelkarriär? Jag tror inte det. Jag ska nog snarare säga att jag kom i kontakt med Retroresan och sen i förlängningen Anders gjorde nog att det räddade nog mitt spelande lite grann. För innan dess var jag långt ner i piratträsket och tyvärr inte spelade någonting utan bara i princip hade alla spel. Typisk PlayStation 1 piratproblem. Alltså. Men sen hittade en annan anledning att spela spel på. Fick en anledning, om man säger så. Oops. We have a man down. Increase to maximum security. Send a replacement guard for the area. Understood. Reinforcements are on their way to the first floor of the tank hangar. Exercise extreme caution.
Encountered the enemy, requesting Det var här jag ska gå nu. Hittills har jag inte spelat igenom ett enda spel utan att streama det. Spelat lite Link's Awakening, lite Borderlands 3. I övrigt så är det nog inte jättemycket som jag ens har försökt att spela själv. Här ligger vi och chillar lite. Där borta ser jag någon. Men kanske på andra våningen här det finns en nummer 2 dörr. En jäkla massa folk här. Får ni dra. Det var så förbannat svårt att få tag i någon och strypa. Helt sjukt. Den här kontrollen alltså. What's wrong? Snake! Snake! Så. Finns det något mer här? Nej. Is there somebody there? Nej, det är ingen här. Jag skojar bara. Oh shit. What's that? Send a replacement guard for the area. Ja, det kommer någon här. Fan. Requesting backup unit. Det är ju kört när det är så här alltså. Ställ dig upp. Det är märkligt att det var ungefär 10 000 gånger lättare att smyga i de 2 första spelen. Snake! What happened? Snake! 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 Kolla hur bra det gick där. En tjaff. Nej. Oops.
Nej, nej, stopp. Jävla känslig kontroll alltså. Send a replacement guard for the area. Är det någon nu på den här sidan eller? Nej, det är våningen under. Mine detector alltså. En ration till mig. Ja, brottning och kastknapp är samma sak som strypknapp. Det beror på om jag är i rörelse så kastar jag. Om jag står still så stryper jag. Vilket gör allting jättejobbigt. Skåp. De här går nog att öppna. Whoop. Så. Vi tar med honom hit bort. Se om det kommer någon upp för uppspringandes i trappan. Okej, inte till det. Just det, jag ska ju ringa. Det är det jag ska göra. Hur? 40,15 var det. Nej. Så då. Who are you? I was really impressed with the way you busted yourself out of there. The one from the prison? You're the Colonel's niece. Meryl, right? No, it's not him. Just exactly who are you? I'm the fool that your uncle sent to this hellhole. You came alone? Trying to be some kind of hero? You're not even armed. I appreciate your help from before, but I don't need lectures. You're just like your uncle, you know? How do you know my uncle? We go way back. What's your name? My name's not important. Han heter David. Could you be Snake? Are you Solid Snake? That's what some people called me. The legendary Solid Snake? You? Sorry about before. I wasn't sure if you were one of the good guys. But I knew you were. How? It's your eyes. My eyes? They're not soldiers' eyes. They're rookies' eyes, right? No. They're beautiful, compassionate eyes. Just what I'd expect from the legendary Solid Snake. You trying to sweep me off my feet? Hey, don't worry. You'll land back on them once you meet me. The reality is no match for the legend, I'm afraid. I don't believe that. Why did you look so surprised when you saw my face? Because you look just like him. You mean the terrorist leader, Liquid Snake? Yeah. You know him? You're not brothers, are you? I have no family. So what's the deal then? I don't know. Maybe I'll ask him personally. But first, I want some information. You were involved in this exercise from the beginning. What exactly happened here? I just joined the training that same day. That's okay. But what is this place? I don't think it's just a nuclear weapon disposal facility. Boy, oh boy, it's just like them. Nobody's told you anything, did they? Okay. You see, this place isn't really for disposing nuclear weapons. This base is owned and operated by a dummy corporation of arms tech. This is a civilian base? Right. For the development of Metal Gear. Colonel.
Foxhound and the Next Generation Special Forces were called here for the test launching of a dummy nuclear warhead. Why Foxhound? Because they're a special ops group used to handling top-secret missions. They figured they could help keep it all hush-hush. But they must have been test-firing dummy warheads for a while. Why just this time? I heard it was because this was to be a final test before the formal adoption of the Metal Gear program. That's what I heard anyway. Sounds kind of fishy. So what do you think the terrorists want? Sorry, I'm not sure. I was captured with President Baker right after the revolt started. Oh yeah. That's when he gave you the detonation code override keys, right? That's right. Amazing you were able to keep them hidden from the guards. Well, women have more hiding places than men. Anyway, you met Baker, huh? Yeah, how's he holding right. up? He's dead. What? Heart attack. Same as the DARPA chief. The chief died from a heart attack too? Yeah. Was either of them sick or anything? No. Not that I heard of. Well, I don't believe in coincidences. Something funny's going on. Huh. Sounds like it. But I have no idea what. Me neither. Yet. Do you know the person who designed Metal Gear? You mean Dr. Emmerich? He should be in the research lab in the second-floor basement of the nuclear warhead storage building to the north. Second floor basement. Stämmer. Yeah, that's where his lab is. I think they're forcing him to work on the nuclear launching program. So they'll need him alive until that's done anyway. Then we'd better do something before he finishes. You're right. In case we can't override the detonation code in time, I need to ask him how to destroy Metal Gear. You plan to take that thing on by yourself, Snake? It won't be the first time. How do we get to the nuclear warhead storage where the doctor's being held? There's a cargo door on the first floor of this building that leads to the north. What's the security level of the door there? 5. But it's okay. I've got a level 5 card. Well, I've got to go save the doctor. You should go to the... I'm going with you. No way. You're still too green. I want you to hide somewhere. I'm not green. Oh, yes, you are. You pause for just 1 second in front of your enemy, and it's all over. Good luck doesn't last forever. I don't know what happened. Nintendo slängde ju massa pengar på detta, så att det är ju de som äger det. Och Konami, så det kommer aldrig komma någon annanstans än Nintendo-plattformar. It's frightening to think that with a pull of a trigger I could take someone's life. It's not like shooting targets in training. I always dreamed of being a soldier. Every day of my life, I've trained my mind and body for the one day when I could finally see some real action, and now... So what now? You want to quit? I can't quit. I can't allow myself to quit now. Listen, you're not normal if you don't feel something the first time you kill. Killing without guilt produces more carnage. In a war, all of mankind's worst emotions, worst traits emerge. It's easy to forget what a sin is in the middle of a battlefield. But this isn't a war. It's a terrorist action. You're just a little jumpy from the combat high. The adrenaline in your bloodstream is starting to thin out. Just take it easy. But I learned all about combat high at the academy. We'll talk about it later. For now, just think about keeping yourself alive. Det är en var tredje dag typ. I'll think about that other stuff. Ja, precis. Det är bara PS3. Let me try to say this another way. Stay the hell out of my way. You're a real bastard. Just like my uncle said. I told you. The real me is no match for the legend. Looks like you were right. Okay, Snake. I'll be a good girl. We'll link up after I grab the doctor. Hang on to the key until then. Got ya. But listen, I know this area better than you. Call me if you have any questions. Be careful, okay? After I open up the cargo door, I'll contact you. Open up the cargo door, please. Nothing here. Oops. Det är olika ljudeffekter på alla också. Tack. Ja, då kanske vi kan...
Ut we go. Men open up the cargo doors. Det är de där nere eller? Was there a noise just now? No noise. Ser det här strypa-kasta-problemet. Jaha. Snake, I unlocked the cargo door for you. Tack. Thanks. Where are you? Where I can see ya. Don't move around too much. Don't worry. I'm disguised in this enemy uniform. You won't be for long with the way you walk. What does that mean? Nothing. Listen, Snake. The cargo door is like an airlock. It's equipped with infrared sensors. Be careful. If an intruder is sensed, gas is released. Gas? Okay, so we'll meet at the nuclear warhead storage building. Wait. You said you'd stay put and be a good girl. I changed my mind. Don't get careless. That's when things always turn sour. Sorry, but this is the only way I can figure whether or not I'm cut out to be a soldier. I gotta get my hands dirty. These guys are professionals. You're gonna get yourself killed. See you there. Alltså Phantom Pain är ju Ground Zeroes tänker jag på. Prequelen till Phantom Pain är ju PS4 också. Sen har vi ju HD-remakesen på Peace Walker och jävla tjat på er! Be careful, Snake. That airlock is Peace Walker och Special Ops. Han heter det. PSP-spelet i alla fall. Infrared beams coming out of that wall. Touch any one of them and the doors will seal off and the place will be flooded with poison gas. Somehow you've got to get through without... Ja, men jag ska röka cigg, det är okej. What? Portable Ops, tack. Nej, nej, nej. Jag tror inte på det där. Snark. Vi gör om det. Men nu är det väl kört. Nu kommer jag väl ingenstans här. Vi gör om. Jag tänker inte ens prata mer. Jag gillar att han har cigg i munnen. Acid är väl inte kanon, vad jag vet. Det är inte bra för hälsan att röka cigg alltså. Ja, det är bara därför jag gillar det här. Nej, nu. Jag kollade på fel ström. Ah! Ström, laser. Suck. Jag får öva på kullerbyte så länge.
Det är viktigt att vara bra på kullerbyte. Nu gör vi kullerbyte till liggande. Så. Och så en gång till ska vi testa. Bra. Nu har vi övat lite i Snake. Metal Gear Solid Ghost Babel kommer jag köra stream på. Har jag redan bestämt. Även om det inte är kanon så jag har hört så mycket bra om det och aldrig spelat det, så det ska bli kul. Oj, inte card. Så, sig. Ja, ni ser. Börja inte rök. Då går det så här. Jag bara titta på hälsomätaren. Precis! Haha. Jag har inga thermal goggles. Men jag har sig. Måste vänta in lite. Om jag inte hittat thermal goggles utan att titta. Riktigt. Jag har ju plockat upp en massa stuffs. Jo, det hade jag. Oh well. Det är roligare musik. Det känns mer äkta. Vad har vi här nu då? Det är inga dumheter som att det är miner och skit här, eller? Jo. Ja, jag vet. Ni kommer säga att det finns miner. Jag har redan fattat. Kan jag ta upp några till? Men vad är det? Snake, be careful. There are claymore mines around there. Use a mine detector. Okay. Who are you? Just call me. De tävlar just nu i mörkast. Mest allvarliga rösten. Never mind about that. You're not using burst transmission. Are you nearby? Listen. There's a tank in front of your position waiting to ambush you. Låter lite Are you avslått. anyway? Jag trodde det var Liquid som gjorde detta. One of your fans. Det är ju your number one fan var ju Big Boss i... Visst var det Big Boss i 2:an? Är det nu pansarvagnen kommer? Det är det. Sjukt jobbigt att kasta in granater i den. This is Raven's territory. Snakes don't belong in Alaska. I will not let you pass. Send him a message. Aj. Tjena Linkan. You belong on the ground. Fet backflip. Oklart om det var en backflip eller om han tog ett kanonskott i bröstet. Jag vet inte riktigt. Crawl on the ground like the snake you are. Come, let's fight. Ja just det, jag måste stänga också. Jag tänkte vi ska ta dealen med de här så jag inte råkar springa in i dem.
Måste man krypa bakifrån på de här? Find detector. Okej, vi testar. Det kan ju bara gå åt helvete. Så mätaren under bossens liv är väl hans stamina. Du glömde stänga luckan, är du? Precis, pacifist fram, ja. Det visste jag om. Aj! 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 Jävla korp. Snake, are you okay? Snake! Snake! Ska jag komma på vad jag ska göra först. Sen så kör vi en riktig run. Som vanligt testruns. Nej, jag tror att man kan autoheala med rations på, ja. Nice. Jävlar vad ont det gör. Jag tänker lite Brian Fury också över det här. Och så ska han typ ta upp hela tanken. Men jag lägger mig här så. Fan vad du kör. Sluta med det där. Det var dumt. Så skulle jag inte göra. Snake, answer me! Snake! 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 Jag minns det som att man ska kasta in granater i honom. Eller in i hans kabyss. I think you might be able to fool the tank's electronic systems with a chaff grenade. Vi testar det. Tjaff. Jaha, nu då? Pang? I don't know. Hur laddar jag om?
Så här i alla fall. Nu skulle man nita i en granat här, va? Hur man nu gör det. Typ så. Bonk. Nu chaffar vi på här. Gunner 01 har så mycket liv. Hur går det för han i då? Aj! Hallå! Flytta på dig! What's wrong? Snake! Snake! Konstiga saker händer. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Okej, det funkade så pass långt ändå. Nej! Ah! Nej! Oh shit. Ow! Förbannat tålig den jäkeln som bor där i.
Alltså det här att tankens elektriska system inte funkar. Hur påverkar det mig egentligen? Han verkar inte kunna skjuta med sin kanon. Aj! Vad fan? Långdistansskjutaren. Oj, oj, oj. Aj, aj. Nej. Fast han där uppe ser mig. Jag gissar att han där nere inte ser mig, för de har väl typ kameror och grejer som man kollar ut på kanske. Så inte någon långskjutare. Jag lyckas en gång att få ner granat i det där jäkla hålet. Men jag behöver i alla fall en chef för att komma fram. Vi slänger den här. Aj, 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 aj. Så. Bra du skjuter. Jag tror inte den auto-aimar granater helt ärligt. Så du måste nog ha relativt bra sikte också. Nu är det kört igen. Nu är det kört igen! Var är jag ens? Där är nere.
Jag såg kommer en granat. Okej, granatspamming är nog det bästa. Snake, are you okay? Jag måste få ut skytten först så jag kan börja lobba ner i hålet. Jävla dryg. Ching ching. Oops. Inte lätt det här kastarna det här alltså. Vad hände? Ta den. Nej! Hej då. Jag är här så länge. Jag vet inte riktigt varför jag tar skada just nu. Varför tog jag skada där? Okej, det var lite lurigt att träffa här kan jag säga. Spring Snake! Aj, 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 aj! Hemskt vad besvärligt det ska vara att träffa. Den satt. Jag borde väl också ha ration så jag vill bara... Ah! Vi kan ta en ration nu. Sluta åka omkring. Så, där nere kan du få fara. Du dör utan va? Ja. Boom. Kom den till? Ja, vad gillar den här då? Uff. Behöver ju granaterna kvar.
Aj, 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 aj. Oops, oops. Nope. Aj. Här kan man vara. Ja, ett enda hugg. Man gör alltså inte skada på Raven alls här. Han hittar in i röret. Cutscenes är det här alltså. Vad fan. Boss, is this all right? Just giving him the card like that? We'll play with him a little longer. You would be wise not to underestimate him. What did you think of him? He is just as you said. He lives and breathes combat just like you. I would expect no less from your... This is not my Kojima. No, no. General Ivan, I hear that you lost your arm and ran away home. Watch your tongue, shaman. In the language of the Sioux people, Sioux means snake. It is known as an animal to be feared. Well, Snake is mine now. When I meet him next, I'll take special care of him. Not yet. Don't kill him yet. He and I will meet again in battle. Same prediction as always. Yes, the raven on my head. It thirsts for his blood. Fint. Nuke Building 1F. Fullt liv fick jag också. Ja. Finns det någon anledning att inte ha på en mine detector? Jag vet aldrig när det kommer en mina. Den behöver jag ju inte. Be careful. You absolutely must not use weapons in that area. I've already programmed the nanomachine so that he won't be able to, Colonel. What? What are you talking about? Have you forgotten? That's where they keep the nuclear Här är warheads. Can't you see them? GameCube-versionen. Yeah. There's lots of boxes piled up in here. Emulerat så att jag är väldigt uppskalat. Yes, they're all dismantled warheads. They just leave them here? It's like President Baker said. Totally careless. They're working on a limited budget. They try to put on a pretty face for the media, but this is the grim reality of it. Nastasha knows lots more about it than I do.
Her frequency is 141.52. All of the warheads in those boxes have had their detonation mechanisms removed, so there's no fear of them exploding. But if the warheads are broken, they might leak plutonium, and that would be a serious problem. Yep. Snake, never use your weapon on that floor. Jag tänkte jag skulle... ringa och snacka med henne. Säg. Create new. Yes, tack. Snake, remember what de Gaulle said. The graveyards are full of indispensable men. Snake, you're all alone and surrounded by bad guys. Try to be careful and avoid getting into a fight whenever you can. You're right. Wow, you know all sorts of great quotes, don't you? Well, both my parents are from Guangdong, China, but I was born and raised in America. I've always liked reading literature from both sides. Kinda keeps me in touch. Guangdong-provinsen I'll rätt share mycket. some more quotes with you if you like. Faktiskt. I'm looking forward to it. But to tell you the truth, I'd like to learn more about you. Well, I'll think about it. Har du en sjuk rejektion? Vad är det du rejekterar? Rejektion, du avstöter någonting. What was that sound? Who is that? Enemy sighted. Requesting backup. Det kom det gas nu. Åh. Snikandet i det här spelet alltså. Det är fan inte riktigt vad det ska vara. Titta vad som finns här runt svängen. Kamera. Inget där. Snake, what happened? Snake! Snake! Okej, what's up här nu då? Blir jag sedd så gasar de mig. Amen! Enemy sighted. Det är så. Who's that? Suck. Be careful. It's the enemy. Enemy sighted. Requesting backup. Suck! Upp jag ska sen kanske. Nej men inga Russians. Det var inte meningen. Varför ligger den där nere för? Oj. Alerten har blivit jätteknas.
Bara fixa alerten när det kommit fel. Landat fel. Who's that? It's the enemy. I need... Okej, vi gör om nu då. Kan inte spelet förstå att jag håller på att pilla med OBS settings? Snake, answer me! Snake! Snake! Tjejernas badrum. Eller toalett kanske vi ska säga. Level 3 kommer jag in i killarnas badrum. Ryker det ifrån när han kissade? Weird. En till porrtidning. Tack. Jo, om jag kissar utomhus i snön. Fast det är ju inte inomhus nu, tänker jag. Who's there? Så. Chill. Kita alltså. Kan jag faila på döda alla vakter? Ja, du menar för en utav dem är Meryl. Farligt. Sex. 4. Meryl. Dr. Emmerich should be in the laboratory area in the second floor basement. Jag ska nog kanske inte gå hit än. Sist vi spelade, det är länge sedan. Jag åkte ut i första rummet. Okej, lugnt och fint här nu. Här kan vi komma in 3. Möter vi inte ninjan här också? Ja, så det var bra att jag fast gick in på första våningen först. All right, got it. Ja, jag fattar, det behöver inte visa mer.
Och så ska det förklaras. Snake, watch out. That place is filled with gas. Also, the floor is electrified. First, destroy the high voltage switch. It's the switchboard on the northwest wall. But how? I can't reach it. Use a remote-controlled missile. Det här med gasmask. Ja, jag har ingen. Typisk grej som är bra att ha. Au, va? Var det inte in där? Andas lite. Eller var det vänster först? Nej. Det är inte... Fattar inte riktigt. Ja, men det var ju stängt där. Det är stängt. Något lurigt. Tyckte jag gjorde det. Jag tyckte jag sköt rakt på dörren. Här. Hallå, öppna. Jag kan ju inte riktigt se på kartan heller. Rakt fram. Jag är helt säker på att jag kommer ihåg. Ingenting att på sig här. Open up. I vänstra hörnet. Det finns liksom ingen dörr här. Det buggar inte. Det är något jag inte... Det är något som inte funkar bara för mig. Deep throat? No. Matt,
faster. Does the name Deep Throat mean anything to you? Deep Throat? What, you mean the guy from Watergate? No, but he uses the same name. Whoever he is, he's not part of our operation, but he's been giving me advice by Kodak. What? Deep Throat ringde mig. On top of that, he wasn't using burst transmission. It seems he was transmitting from somewhere on this base. Somewhere on the base? Yes. I have no idea who that could be. I see. Alltså det här är ingen dörr här liksom. Eller det där är den. Nej, det är ingen dörr. Ja, det var ju lätt att se. Sprängde du gasen också nu, eller? Eller har vi fortfarande ett gasproblem? Jag har fortfarande ett gasproblem. Är det meningen att jag ska ha en gasmask för det här laget? Okej, nu har han gasmask. Okej, så gasmasken är inte oändlig. Shit. Jag har fryst mina rations. Röven. Var skulle jag ta vägen här egentligen då? Dit skulle jag. Nu är det jobbigt läge. Hörru, nu får du elda upp det här. Annars kommer det inte bli bra för mig. Det här är väl bara någonting man hör i ettan, va? Eller originalet.
Jag minns ju den här gången här. Jag har annan feeling på den. It's a ghost. Ja. Det är likt. Stealth camouflage? Who are you? Gick han och duscha emellan eller? Kolla, hans kiss ryker också. What? What are you talking about? Oh, what next? Snake. Hey, you're that ninja. I've been waiting for you, Snake. Who are you? Neither enemy nor friend. I am back from a world where such words are meaningless. I've removed all obstacles. Now you and I will battle to the death. What do you want? Oh, I've waited a long time for this day. Now I want to enjoy this moment. What's with these guys? It's like one of my Japanese animes. I've come from another world to battle with you. What is it? Revenge? It is nothing so trivial as revenge. A fight to the death with you. Only in that can my soul find respite. I will kill you, or you will kill me. It makes no difference. Bring it. All right then. Watch from your box seat. I need that man. Keep your hands off him. Now, make me feel it. Make me feel alive again. Jag kan komma ihåg hur man gör. Man ska ju inte skjuta på den i alla fall, för det funkar inte. Det visade ju förra cutscenen om inte annat. That's good, Snake. Very good, GameCube. GameCube. Jag tror man ska boxa igenom honom. Aj! Jag tänkte krypa runt lite bara. Aj, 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 aj. Snurrsparkar på vad det har sig. Okej, 3 träffar och sen så drar han igen. Aj, aj! Vill man ju ha in kicken liksom. Aj!
Nej, det gick inte. Blödde jag så hårt då, eller? Aj, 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 aj. Så, jag vill bara baita honom egentligen. Ah! Kom. Jajamän, det minns jag. Nej! That's good, Snake. Snake, hurry up and catch me. Fuskar du har sig ju. Sluta med det här. Vi har ju nitat varandra förr, du och jag. Typ en vecka sedan tog ni till varandra. Aj, aj. Ja, jag är på väg. Det är bra, rundspark. Aj, i ryggen. Jag ska trippelslå han i släten, för det känns som att min rundspark aldrig träffar. Pew pew. Så. Snyggare och bättre är ju två väldigt olika saker. Det här spelet kom 2004, vilket är typ 5 år efter originalet eller så. På bättre hårdvara, så det är inte konstigt det är så bättre. De byggde det på Metal Gear Solid 2-motorn dessutom. Portad till GameCube. Så det har massa features som inte finns i originalet. Massa grejer du kan göra, första personsläge och sådana saker. Sen så tog de in en galen japansk regissör som fick göra alla cutscenes. Därav att spelet får en helt annan ton. Extremt over the top. Samma regissör som har gjort Versus. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Tjena Dave. Can't be. You were killed in Zanzibar. What? Not again.
Is it over? Det var inte så bra för honom. Gray Fox. Colonel, that ninja is Gray Fox. No doubt about it. Ridiculous. You yourself in Zanzibar land. Yes. He should have been killed, but he's still alive. What? It happened before I joined Foxhound's medical staff. They were using a soldier for their gene therapy experiments. I never heard that. It happened right after you retired. My predecessor, Dr. Clark, was in charge. Dr. Clark? Yes. He started the gene therapy project. And where is he now? He was killed in an explosion in his lab 2 years ago. So what about this soldier? Apparently, for their test subject, they decided to use the body of a soldier who was recovered after the fall of Zanzibar land. And that was Gray Fox? But he was already dead. Yes. But they revived him. They fitted him with a prototype exoskeleton and kept him drugged for 4 years while they experimented on him like a plaything. Today's genome soldiers were born from those experiments. That's the sickest thing I've ever heard. They used him to test all sorts of gene therapy techniques. Naomi, why didn't you tell us about this sooner? Because it's confidential information. Is that the only reason? Naomi, what happened to Gray Fox after that? The record said he died in an accident. I see. But even if that ninja is Gray Fox, the question is, why? From what I could tell, he didn't know who he was. You're saying he's just living off his will to fight? I'm not sure, but he seems intent on fighting me to the death. We'll meet again. I know it. So you'll fight again? Until you kill him? I'd rather not. But maybe that's what he wants. Fin GameCube. Fin Wavebird. GameCube är nu inkopplad till och med. How long are you gonna stay in there? Huh? Are you one of them? No, I'm not. I always work alone. Alone? Are you an otaku too? Come on, get out. We can't stay here forever. Your uniform's different from theirs. You're the Metal Gear Rex chief engineer, Hal Emmerich, right? You know me? I heard about you from Meryl. Oh. So you're here to rescue me? Sorry, but no. There's something that I've got to do first. Oh. Well, at least you're not one of them. Are you hurt? I'm okay. I just twisted my ankle a little trying to get away. Well, if that's all, it's nothing to worry about. I want to ask you something. I need information about Metal Gear. Huh? Metal Gear? Yeah. What's Metal Gear really designed for? It's a mobile TMD. It's designed to Visst shoot var det down Sono nuclear Anders missiles, affisch på only for bakom? defensive purposes, of course. Liar! I already know that Metal Gear is nothing but a nuclear-equipped walking deathmobile. Nuclear? What are you talking about? The terrorists are planning to use Metal Gear to launch a nuclear missile. You telling me you didn't know? Aren't they just trying to use the TMD missile module to launch a disabled nuclear Eller? warhead? Vad är det för plansch där bakom? Wrong. From the beginning, the purpose of this exercise was to test Metal Gear's nuclear launch capability using a dummy nuclear warhead. The terrorists are just continuing the work you started. No, you're wrong. I heard it directly from your boss, Baker. No. A nuclear missile on Rex?
So you really didn't know? No. All the armament was built by a separate department, and the President personally supervised the final assembly with the main unit. President Baker? Yeah. I was never told exactly what they armed Rex with. I only know it's equipped with a Vulcan cannon, a laser, and a railgun. A railgun, you said? Yeah. It uses magnets to fire bullets at extremely high velocities. The technology was originally developed for the SDI system and later scrapped. Yep. We were successful in miniaturizing it in a joint venture between Arms Tech and Rivermore National Labs. The railgun is on Rex's right arm. Metal Gear's main function is to launch nuclear missiles. You sure you're not forgetting something? It's true that Metal Gear has a missile module on his back that can carry up to 8 missiles, but are you saying it was originally meant to carry nuclear missiles? Yeah, but that's not all, I think. If Metal Gear fired only standard nuclear missiles, then they should already have all the practical data they need. No. Could it be? Metal Gear's co-developer, Rivermore National Labs, was working on a new type of nuclear weapon. They were using Nova and NIF laser nuclear fusion testing equipment and supercomputers. So they developed a new type of nuclear weapon in a VR testing lab, huh? Yes, but you can't use virtual data on a battlefield. They would need actual launch data. These are some of the supercomputers. If you link these, you can test everything in a virtual environment. But it's all just theoretical. So, this exercise was designed to test the real thing. What did our president do? If the terrorists launched that thing? No. Damn! Damn! I'm such a fool. It's all my fault. The truth is, my grandfather was part of the Manhattan Project. He suffered with the guilt for the rest of his life. And my father? He was born on August 6th, 1945. The day of the Hiroshima bomb. God's got a sense of humor, all right. 3 generations of Emmerich men. We must have the curse of nuclear weapons written into our DNA. I used to think that I could use science to help mankind. But in the end, I was the one being used. Using science for peace? That's only in anime. That's enough crying. Pull yourself together. Alltid. Where is Super Metal fixar Gear? allt. Where on this base are they keeping it? Super Nintendo liksom. Det är det shit. Rex is in the underground maintenance base. Where's that? North of the communications tower. But it's a long way there. The emergency override system for the detonation code is there too? Yeah, in the base's control room. You'd better hurry. If they were planning a launch from the start, then their ballistic program is probably finished. And since they haven't called for me in a few hours, they must not need me. In other words, they must be ready to launch. Meryl's got the detonation code override keys. We'll link up with her. If we can't override the launch, we'll have to destroy Rex. I'll show you the way. On that leg of yours, you'll just slow me down. You'll need me if you're gonna destroy Rex. I don't need you. I just need your brain. I created Rex. It's my right, my duty to destroy him. If you get a chance, try to escape. When the coast is clear, I'll contact you by codec. How am I supposed to escape from an island? Okay. So what then? Tänkte inte på det. I want you to hide somewhere and keep me informed.
You know this place well, don't you? Of course I do. And don't worry, I've got this. It's the same stealth technology as the Ninja. Foxhound was gonna use them, but with this I'll be fine. Bad leg and all. Good. But I want Meryl to watch after you too. Meryl, the engineer's okay. That's a relief. I want you to look after him. Where are you now? Very close. There she is. Oh no! Damn, they spotted me! Meryl, what happened? Skit. Something's wrong. Did you hear something? Anubis, ja. Det är Son of the Enders 2, tror jag det där. What did she look like? She was wearing the same green uniform as the terrorists. Nicka? Vadå knicka? If she's disguised as the enemy, you'll have to contact her when she's alone, huh? There's only one place where we can be sure she's by herself. Where's that? Don't be so dense. Jag tror man kan få den om man... Use the security card. Jag kommer inte ihåg. Jag tror man kan få den. It's security level 4. Om man spelar ett par varv. Vi gör massa stuff. Man kan få någon superbandana också med oändligt med skott och sånt. Pain, are you? Har jag för mig. Huh? You feel okay? Nothing bothering you? What's wrong? You get all friendly all of a sudden. No, nothing. Just glad you're okay. You're strange. Yep. I'm a little nervous. Everyone else I've saved suddenly dies. You're bad luck. Forget it, Doctor. Call me Otacon. Otacon? It stands for Otaku Convention. An otaku is a guy like me who likes Japanimation. Ja, så är det Son of the Enders grejer också. Japan is the first country to successfully make bipedal robots. They're still the best in the field of robotics. And Japanese cartoons played some part in that? They did. I didn't get into science to make nuclear weapons, you know. Yeah, that's what all scientists say. I became a scientist because I wanted to make robots like the ones in the Japanese animes. Really, it's true. Sounds like an excuse to me. You're right. We have to take responsibility. Science has progressed because there is war. And because of scientists' greed, weapons of mass destruction were born. But that's all over. I won't take part in murder anymore. Whatever. All I want from you is information. Sure. I know everything about this whole base. Ask me anything about Rex or about this place. Also, with this stealth camouflage, I can sneak in and out of the armory and mess hall. If you need ammo or rations, just tell me and I'll bring them to you. I'm on frequency 141.12. See you later. Vad har vi där? 141,52. This is Nastasha Romanenko. A pleasure to work with you, Salad Snake. You're the nuclear specialist that the Colonel mentioned. That's me. You can ask me anything about nukes that you want. I am also a military analyst, so I have an extensive knowledge of weapon systems as well. They asked me to participate in this operation as a supervisor from the Nuclear Emergency Search Team. I was happy to accept.
We must not allow terrorists to get their hands on nuclear weapons of any kind. I hope I can help you to stop them. You're a tough lady. Those terrorists are serious about launching a nuclear weapon. The world cannot stand by idly and allow that to happen, and neither can I. Unfortunately, all I can do from here is provide you with information. Hopefully that'll be enough. Another soldier here wouldn't make a difference anyway. It's good to work with you, Nastasia. Same here, Snake. Så hade vi 141,12. You still haven't found Merrill? Snake, the warhead storage building that you're in has 1 floor above ground and 2 floors below ground. Why don't you search there too? Yes. Vi lootar lite grejer här då. Kanske finns någon ration någonstans. Lite lågt på det. Där typ. Inget där. Radar jamming alltså. Ja, men jag växte igår. Nu är jag stor igen. Nu är jag vuxen. Jag blev vuxen igår. Tur. En ny monitor. Köpte du... Visst sa du att du köpte på Black Friday, va? Ja, trevligt. Två vakter. Hon är en utav dem, va? Japp, rökkiss. Kaching. Precis, hon är en av vakterna. Det var mörk röst. Så detta strypknappen. Vi lägger det här inne. Torken gick igång. Är det nu öde nu? Eller inte? Jo då, där svängs de efter allt. Japp, det här är remaken. Jag tror det är ganska obvious. Om man kollar på hur det ser ut.
I originalet så har du inte ens... du har ju typ inga ansikten. Don't move. Du har blivit lurad. That's the second time I've been able to sneak up on the legendary Solid Snake. Ja, det är väl knappt som man hör det finns ansikten, va? You're Meryl. Jag läste att ursprungligen så skulle det vara lite mer detaljerade ansikten i originalet. Men Kojima valde bort det. Hey, men aren't allowed in here. För att det skulle passa med stilen. I had no idea you were so feminine. This is no time to try and hit on me, Snake. Besides, it's a waste of time. When I joined up, they gave me psychotherapy to destroy my interest in men. Same smart mouth. You're Meryl, all right. Are you hurt? Not yet. After all, I was disguised as a genome soldier. So why'd you change? You'd be a lot better off dressed like one of them. I got tired of disguising myself. The truth is, the uniform smelled like blood. What's that mark? Huh? Oh, this? It's a paint tattoo. It's not real. I'm a fan of Foxhound way back, when guys like you and my uncle were in it. None of that gene therapy like there is today. You guys were real heroes. There are no heroes in war. All the heroes I know are either dead or in prison. One or the other. But Snake, you're a hero, aren't you? I'm just a guy who can only find meaning on the battlefield. There's no winning or losing for a mercenary. The only winners in war are the people. That's right. And you fight for the people. I've never fought for anyone but myself. I've got no purpose in life. No ultimate goal. Come on. It's only when I'm cheating death on the battlefield, the only time I feel truly alive. Seeing other people die makes you feel alive, huh? You can't stop loving war. Is it the same for all soldiers throughout history? Why didn't you contact me? My Kodak was broken. Is that all? Shouldn't you just be happy we met up like this? Snake. Anyway, how did you recognize me in disguise? I never forget a lady. So there's something you like about me, huh? Yeah, you got a great butt. Butt? Oh, I see. First it's my eyes, now it's my butt. What's next? On the battlefield, you never think about what's next. So Snake, how are the negotiations going? No progress. So it's all up to you, huh? Somebody's gotta stop them from launching a nuclear missile. There are two ways. Either we destroy Metal Gear, or... we override the detonation code. Rak och ärlig. You got the card keys from Baker. Card keys? You mean this? Where are the others? There should be 3 keys. This is all I've got. Where could the other 2 be? Jag vet. I have no idea, but they must be somewhere. If we can't find them, we'll have no choice but to destroy Metal Gear. I heard that Metal Gear is in an underground maintenance base to the north of here. Take me too. I know this place better than you do. You'll just slow me down. You don't have enough battle experience. I won't slow you down. I promise. And what if you do? Then you can shoot me. I don't like to waste bullets.
Got it. I'll be careful. Så gott. Jag ska... tänkte sluta precis efter den här cutscenen ändå. Jag behöver också lägga mig. I've always despised that kind of woman. Och det kan vara typ om 20 minuter, och det kan vara om 2 minuter. Because Kojima. But I was wrong. It wasn't really my dream. My father, he was killed in action when I was younger. You wanted to follow in your father's footsteps? Not really. I thought that if I became a soldier, I could understand him better. And so, you became a soldier. I thought I was, until today. But now I understand. The truth is, I was just afraid of looking at myself. Afraid of having to make my own decisions in life. But I'm not gonna lie to myself anymore. It's time I took a long, hard look at myself. I want to know who I am, what I'm capable of. I want to know why I've lived the way I've lived until now. I want to know... Take a good look. You won't be seeing mirrors for a while. There won't be any chances to wash your face either. Yeah. This isn't a training exercise. Our lives are riding on this. There are no heroes or heroines. You lose, you die a dog's death. Yeah. Is that FAMAS functional? Unfortunately, it's out of ammo. Where'd you get that Desert Eagle? I found it in the armory. It's a .50 caliber Action Express. There was a SOCOM pistol too, but I chose this. So I got a leftover, huh? Isn't that gun a little big for a girl? Now you treat me like a woman? Come on, use my .45. Listen, I've used a gun like this since I was 8 years old. I'm more comfortable with it than I am with a bra. If we're gonna go north, we'll have to go through the commander's room on this floor. The overland route is blocked by glaciers. The door to the commander's room is security level 5. This card will open it. Thank you. It was inside the pocket of the uniform I was wearing. It looks like he must have been guarding someplace important. Okay, let's go. I know this place better than you. I'll be point man. Follow me. That's strange. There's no guard. What happened to the music? I'll keep a lookout. Make sure you're ready, okay? Ja, det är Psycho Mantis fight nu i alla fall. Jag vill kolla läget här. Ja. Eller hur? Typisk grej han skulle kunna sagt. Plocka. Pentasem, det är väl det jag använder för att inte skaka så mycket när jag ska köra med snipergevär, va? Cardbox! Förlåt. It's a good thing you hooked up with Meryl. You should have seen the Colonel. He doesn't like to let it show because he's the boss, but he was so happy he could barely contain himself. I'm glad to hear that.
Så, säger complete. Vi säger tack för idag. Och fortsätter i veckan någon gång. Jag vet inte riktigt när det blir. Troligtvis kanske imorgon. Annars blir det nog på tisdag. Imorgon eller tisdag kommer jag nog fortsätta. Tror att det här spelet kommer bli 3 streams som det känns nu. Ja, jag hinner klart i veckan. Förresten, på fredag nästa vecka, det är fredag den 13, och då släpps 3:e episoden i Song of Horror. Så då kommer jag köra det då. Förhoppningsvis är jag klar med det här innan dess. Men vi får se. Puss och kram på er. God natt.